Fru talman! Vi byter ämne. Lagen om hets mot folkgrupp infördes 1948 i syfte att förhindra spridandet av antisemitisk propaganda. Sedan dess har den här lagens tillämpningsområde utökats i ett antal omgångar till att idag omfatta hot och missaktning för folkgrupp eller annan grupp med anspelning på ras, hudfärg, nationellt ursprung, etniskt ursprung, trosbekännelse eller sexuell läggning. Med begreppet folkgrupp avses enligt Justitiekanslern varje existerande etnicitet utom den svenska. JK har i ett antal beslut konstaterat att svenskar inte träffas av straffbestämmelsen, alldeles nyligen nu senast i ett särskilt fall. Jag vill hävda att den mångkulturalistiska samhällsordningen leder till det här att principen om allas likhet inför lagen förr eller senare åsidosätts. Så min fråga är hur statsministern ser på att i regeringsformen å ena sidan talas om allas lika värde, å andra sidan så har vi lagar som ger vissa grupper ett särskydd i Sverige idag. Statsministern. Fru talman, ja, det beror ju på att samhället dels är uppbyggt kring individuella fri- och rättigheter som vi ska slå vakt om. Men precis som Jimmy Åkesson konstaterade så har vi också lärt av vår egen historia. Det får man förstå efter det nazistiska vansinnet under 40-talet. Att man var tvungen att ge någon sorts svar. Har ni förstått någonting av detta? Hur ska ni försöka undanröja för framtiden att detta återvänder? Och att då lägga en lagstiftning som grundar sig i att vissa skyddsvärda grupper också kan vara viktiga att definiera, tror jag var en ganska naturlig utgångspunkt. Och det förblir så än i vår dag. Att på det sättet hävda att det finns en grupp som skulle kunna definieras som svenskar, även om jag förstår att det är ett stort intresse i Sverigedemokraterna att ständigt återkomma till den formuleringen, visar sig väldigt ofta vara svårt att sedan definiera. Det blir så väldigt många som känner sig svenskar som helt plötsligt får att de inte är det. Och det är ju en märklighet, kanske, när man ska försöka definiera det. Jimmy Åkesson. Ja, fru talman, uppenbarligen är det så att man kan inte utsättas för hets mot folkgrupp om man är svensk. Så att, då finns det också någon som är svensk. Det är också så att det finns en utbredd rasism och negativa attityder gentemot majoritetsbefolkningen i Sverige, då, nämligen oss svenskar. Och det här är något som kanske är särskilt påtagligt i de yngre generationerna bland ungdomar idag. Och även om det är precis så som statsministern påpekar att den här lagen är till för att skydda vissa minoritetsgrupper så glöms det ofta bort i den här debatten tycker jag att svenskar i Sverige idag inte sällan är just i minoritet i invandrartäta områden, i invandrartäta skolor och liknande. Men då är de en minoritet som saknar det här skyddet mot hets och kränkningar som andra minoriteter har. Och vad avser då statsministern göra för att även svenskar ska vara skyddade mot kränkningar och hets som man utsätts för just på grund av att man är svensk? Statsministern. Fru talman, jag tror att det är ett grundläggande tankesätt vi får lyssna till här från Sverigedemokraterna som bygger på ett vi och dem-tänkande. Och det finns stora risker om man accepterar och tar upp det allt för fort. Dels så ska man märka att alla som tror att de är svenska blir inte helt plötsligt svenskar med den definitionen därför att vad är i så fall svenskt? Man skulle kunna ha attityden att vi alla som bor här är svenskar, så att säga. Och sen kommer vi från lite olika bakgrunder och har en väldigt öppen och tillåtande syn på det sättet. Annars blir det lätt att man står där i förorten och tror att det är någon sorts vi-gäng mot dem-gänget som är enhetligt och som bygger på någon etnisk grund. Skyddet mot den enskilde gäller ju alltid. Det är inte så att brott är tillåtet. Man får inte hota, slåss, man får inte uttala kränkande mot någon. Det behövs ingen hetslagstiftning till stöd för detta. Det är samma skydd för var och en. Det var därför jag sa att vi har individuella fri- och rättigheter. Det vi skulle kunna påpeka är att vi skulle säkert kunna träffa många yngre som säger om ni följer inte, ni upprätthåller inte lagstiftningen. Om nu Jimmy Åkesson vill göra den poängen. Men den finns där. Och då får vi i så fall se till att den blir bättre använd.